Hej allihopa, eftersom ni är så himla fantastiska människor som får mig att alltid bli på så himla bra humör. Ni kommenterar så himla fina saker till mig på alla olika sociala medier och får mig att bli helt varm inombords. Ni är helt otroliga. Så därför tänkte jag idag att lovebomba er just för att ni är ni och ni är så himla fantastiska. Tack vare Halebox har jag fått 3 stycken iPhone-skal som jag själv har designat. Så att det är one of a kind. Det finns inga sådana iPhone-skal någon annanstans i världen. Vilket jag tycker är så sjukt himla häftigt. Det var jättekul att sitta och pilla ihop de här iPhone-skalen också. Och jag hoppas att ni tycker de är lika fina som jag tycker. För jag är väldigt stolt. Det enda ni behöver göra är att mejla mig på den här mailadressen och berätta i vilken ordning topp 3 utav de här 3 iPhone-skalen som ni helst skulle vilja ha. Och återigen så vill jag tacka er för att ni är ni och ni får mig att må så himla bra. Glöm inte, jag älskar er. Ni är något av det bästa som jag har i min lilla internetfamilj. Och jag hoppas verkligen att ni med deltar i den här tävlingen. Så mejlen och det kommer att stå ner i beskrivningen. Och det kommer även stå exakt hur ni ska gå tillväga för att vara med och tävla om mina 3 egen designade iPhone-skal. Glöm inte att jag älskar er, så ses vi i nästa video. Bye!